dags för nästa komiker. Ge en varm applåd till Björn Gustafsson! Jag tycker det är konstigt liksom, fast när man är barn, då har man, alltså att vi har blivit så här liksom, för som barn man har sån energi, vet, man studsar omkring, man har så här ett armhål i fisar, vet, man är på gång liksom hela tiden, man är så här, sån jävla energi, det är där någonstans att mamma kommer alltid och kväver den där liksom, hon är alltid så här, men Björn, kan du stå still lite, man bara, ah. Det är liksom, alltså, man blir så uppless, och så. Så här, så fort man ser så här något kul, en intressant människa liksom, då kommer morsan och bara kopplar den och bara, titta inte på honom. Och drar iväg liksom från allt det här kul, allt intressant liksom. Ja, det är inte konstigt att vi är såna här. Och trots detta så har jag haft ett förhållande. Det var ett förhållande med en äldre kvinna ett tag, för det är ett par år sedan nu. Hon var ganska, ja, hon var ju liksom äldre, och när jag först fattade hur gammal hon var, det var så här första lördagen när vi ska mysa lite så här, och hon tar fram mandelkubb. Det är det torraste bakverket man kan stoppa i munnen. Det är liksom, man bara, men så man får ingen luft. Det är, jag fattar inte. Det är som en tampong som bara drar i munnen. Det är liksom helt, jag fattar ingenting. Men så, hon hade ju en son. Och då blev jag liksom farsa, det var så här, du vet, man, jag tog med liksom, vi åkte till Gröna Lund, vi åkte och kollade på hockey, du vet, och liksom, jag var ju så ung, och det var ändå så här, det var så jävla konstigt, för hon var ganska mycket äldre än mig, och han var 2 år äldre än mig. Så det var liksom så här, det var så här konstig stämning liksom. När han skulle söka gymnasiet, du vet, jag kunde inte hjälpa han liksom, jag gick ju bara i 7:an då, jag visste inga, det var ju så här. Nej, men jag visste ju ingenting om det. Och jag liksom, vad gör man med mig? Jag försökte bada med han, du vet. Men det var så, vattnet, det var ju jättetrångt i badkaret så här. Han vägrar sitta i knät, jag försökte hålla fast han, men det är ju skitsvårt. Han var adopterad från Afrika, en budgie, heter han. 93 kilo muskler, jag försökte skicka in det på rummet liksom. Det var helt, jätte, nej det var, men så här. För att inte jag ska ha några fördomar nu, så jag tänkte göra som en liten tävling, som en liten contest så här, att jag helt enkelt nu imiterar antingen en svart eller en vit man. Och så gissar ni, ni ropar alltså bara spontant svart eller vit, vad ni tror att det är liksom. Har ni fattat reglerna? Ja, ni är med? Ja. Så här, typ på pressbyrån så här då. Oj, hej, ursäkta. Tjoho, jag tänkte. Nej, jag kan vänta, det gör ingenting. Alltså det är bara gissa nu. Precis. Svart, du är mer lodrätt in. Kanske skjuter du ett med spark. Men det är lite mer fart så liksom. Man kan tänka sig, no, ryss, det är sådana som står utanför och bara. Och sen går de in. Så här. Okej, okay. Så här nu då. Nu får du vara med ner med den här. Oj, oj, oj. Är det skönt? Det är bara att gissa, alltså. Det är... är det vit? Ja. Ja, naturligtvis är det vit. Jag vill inte ens veta hur svart gör, alltså. Men det är tydligen bättre. Än det här. Ja. Där tackar jag för mig, Björn Gustafsson. Ja.